Tillbaka i svensk hockey. Nu är du tillbaka där allting började i Rögle. Skrev ett långtidskontrakt. Det kom lite från ingenstans, men någonstans surrades det också lite grann om att du var på väg hemåt. Ja, det var väl inte riktigt. Alltså, det gick ju bra i Schweiz liksom, och det trivdes väldigt bra där. Så. Men det var väl allt i början på förra säsongen när jag fick reda på att min tjej var gravid, så det var då det började liksom, att man började tänka lite mer på det. Sen blev det tydligare ju längre det gick liksom, att man nog var på väg hemåt. 5 år och du är på toppen av din karriär, i alla fall åldersmässigt. Det är ganska ovanligt. Ja, det är det. Men det, alltså jag såg väl inte heller någon riktig annan. Det är ingen riktig annanstans jag vill spela nu i Sverige. Så att nej, det känns bra. Påverkar det dig en del att sådana som Ted och Niklas Hansson har kommit hem? Att det har blivit lite mer hemvändare som har kommit hem sista åren? Ja, lite tror jag nog. Alltså det är en spännande resa som man vill vara med på liksom. Och liksom det, alltså jag hade inte flyttat hem till Rögle om jag inte tror på det liksom. Men jag tror på det och jag vill inte missa någonting. Alltså jag vill vara med på den resan som Rögle är på väg. Vilken resa är det Rögle är på väg? Nu blev det slutspel här i våras för första gången sedan 94 och känslan är ju att många tippar laget lite högre upp, så det känns ju som det tar steg för varje säsong. Ja, alltså det jag tycker är viktigt också, att vi tar steg. Alltså, det har ju varit ett lindansarlag innan liksom. Det har varit förra gången jag spelade Rögle var vi, jag bara åkt upp och ner med Rögle. Så att det man ska undvika liksom, att man vill ju etablera sig på riktigt liksom. Och nu tror jag det är 5:e året i rad där Rögle är i toppserien. Och liksom förra året, om man bortser från första 10 matcherna, så är Rögle ett bra lag i SHL. Liksom. Så att det är det vi ska fortsätta bygga på. Det är spännande. Ni möter HV på lördag, sen så blir det ner till Malmö Arena på tisdag blir det, va? Så det blir ju en ganska rivig start på säsongen. Troligtvis fullsatt där i Ängelholm direkt och sen mycket folk i Malmö på där i omgång 2, så det blir ju verkligen hett direkt. Ja, men det blir kul. Alltså spela mot Malmö är de roligaste matcherna liksom. Det tycker nog fansen också, att det kommer bli ett jäkla tryck där nere och i första matchen också, så att det är en riktig pangstart. Alltså. Du har lite revansch på Malmö också, för senast du spelade i SHL så var väl det din sista match i Malmö Arena. Du hade ett jätteläge där på slutet också att kvittera, va? Det kommer jag inte ihåg. Men det var då med Växjö, vi åkte ut i kvartfinalen. Och det var inte vad vi förväntade oss liksom. Så att, ja, men det är klart. Om du nu tittar på som det har sett ut under försäsongen, finns det någon spelare i Rögle som har flugit under radarn? Om vi nu bortser från dig och Sar och Bristet och Ted och de här som ska vara framträdande. Jag tycker Anton Bengtsson är en grym spelare. Som vi fick från HV liksom, och han kommer bli oerhört viktig för oss i år.